komma fram också ibland. Vidare. God morgon, Guds folk. Gud välsignar så mycket. Jag är glad för att vara här idag och för att tala om Guds ord. Gud finns och han är alltid närmare oss. Amen. Det står skrivet, det två eller tre de ska samlas, han ska vara i mitt bland dem. Så vår Jesus Kristus, han är i mitt bland oss idag. Så undvik inte komma inför honom. Om du vill tala med honom, om du vill säga någonting till honom, du kan bara säga. Och han ska ta emot din bön. Han hör vad du ska säga till honom. Han är den bönhörande och han hör när vi talar med honom. Vår Gud finns och han är i mitt bland oss idag. Vi ska be tillsammans innan jag börjar min predika. Herre, vi tackar dig och vi prisar dig. Herre, vi tackar dig för att du finns. Vi tackar dig för att du är alltid beredd för att hjälpa. Herre, jag tackar dig för att två eller tre dem ska samlas och du ska vara i mitt bland dem. Tack Jesus Kristus för att du är i mitt bland oss idag. Tack för att du ska leda våra steg. Och tack för att du är vår Gud och vår Fader. Tack för din omsorg som du visar till oss. Tack för livet, tack för hälsa. Tack för den kraft som du har gett till oss idag. Herre, jag kommer inför dig och jag lämnar den här stunden i dina händer. Herre, tala genom mig till ditt folk. Jag vill inte tala mina tankar, men jag vill att du talar genom mig till ditt folk. Herre, välsigna oss och bevara oss. I Jesu underbara namn. Se med mig. Amen. Tack Jesus Kristus. Vår Gud finns som sagt och han är alltid beredd för att hjälpa oss. Idag ska jag tala om Jakobs stege. Jag bad och jag fick det ord. När jag fick det ord, jag var så glad och jag tänkte dela det ord tillsammans med Guds folk som är här. Även de som ser på oss liksom via nätet, de som är hemma, vi ber för er och vi älskar er. Vi vet att vi är tillsammans i Jesu underbara namn. Jag ska tala om Jakobs stege. Så jag ska gå direkt vidare till första Mosebok kapitel 28, vers 10-22. Så vi ska läsa sakta tillsammans. Jag vill läsa tillsammans med Guds folk. Jag brukar göra sådär. Vi kan prova att göra det idag också. Det går bra, va? Tack Jesus Kristus. Första Mosebok kapitel 28 och vers 10-22. Men vi gör sådär. Jag har min bibel här. Franska och svenska, vi brukar köra sådär. Tack Jesus Kristus. Och tillsammans ska vi läsa. Jag ska räkna till tre. En, två och tre. Jakob lämnade Beersheba och tog vägen mot Haran. Han kom fram till en plats där han stannade för natten. Tillsammans med mig, vi kan läsa. Eftersom solen hade gått ner. Han tog en av stenarna på platsen för att ha den vid huvudjäden. Sedan lade han sig att sova där. Vi fortsätter tillsammans, ett, två, tre. I drömmen såg han en trappa som ledde från jorden ändå upp till himlen. Och Guds änglarna gick upp och ner för den. Och Herren stod framför honom och sa, jag är Herren, din fader, Abrahams Gud och Isaks Gud. Marken som du ligger på ska jag ge åt dig och dina ättlingar. Det går bra, va? Tack Jesus, vi fortsätter tillsammans. Ja. De ska bli som stoffkornen på jorden. Och du ska utbreda dig åt väster och östern, åt norr och söder. Och alla folk på jorden ska önska sig den välsignelse som du och dina ättlingar har fått.
Vi fortsätter 1, 2, 3. Och jag ska vara med dig och skydda dig vart du än går. Jag ska föra dig tillbaka till detta land. Jag kommer inte att överge dig. Jag ska fullgöra dig som jag har lovat dig. Tack Guds folk. Ni är så duktiga att läsa. Vad bra. Och vi fortsätter. Jakob vaknade upp ur somnen. Sannligen så det han. Herren är på denna plats och jag visste det inte. Och han greps av bevan och sa, detta är en plats som väcker bevan. Det måste vara Guds boning här. Är himlen port? Wow, här är himlens port. När han vaknade, liksom det var som uppenbarelse för honom. Fantastisk. Tack Jesus. Vi läser tillsammans, 1, 2, 3. Tidigt nästa morgonen tog Jakob stenen som han haft vid huvudjeden och reste den som en stod och gjort olja över den. Han kallade platsen Betel, tidigare hette stadens lus. Tack Jesus, vi fortsätter här. Jakob avgav ett löfte och Gud är med mig. Och skydda mig på denna min väg. Och ge mig mat att äta och kläder att klä mig med. Så att jag kommer behovel hem igen. Då ska Herren vara min Gud. Och stenen som jag har rest som en stod ska bli en Guds boning. Och en av allt du låter mig få ska jag ge dig tionde. Oh, tionde är viktigt också att ge. Amen. Tack Jesus Kristus. Det ord inspirerade mig jättemycket. Amen. Gör sådär. Ja. Bra. Det ord inspirerade mig jättemycket. Jag bad och jag fick det ord. Så jag tänkte jag dela det ord tillsammans med er. Tack Jesus Kristus. Jakob lämnade Beersheba och tog vägen mot Haran. Han kom fram till en plats där han stannade för natten. Eftersom solen hade gått ner, han tog en av stenarna. Det är den som gillade jag mycket. Jag ska dela min text i två delar. Jag ska prata om sten och jag ska prata om stege. Så jag delar den sådär. Första jag pratar om sten och andra jag ska prata om stege. Tack Jesus. Jakob under resa. Han reste. Eftersom det blev kväll. Och han tänkte jag ska inte fortsätta. Jag ska sova här. Och han hamnade i en plats som kallade Luz. Och så han tänkte, solen börjar gå ner. Och så jag behöver inte fortsätta min resa. Här ska jag sova. Och på morgonen ska jag fortsätta min resa. Det Jakob fanns i Luz stad, eller Luz ställe. Han tog en av stenarna som Bibeln sa. Han tog en av stenarna som fanns där. Och han lutade sig mot sten. Liksom låg sitt huvudet på sten. Och Bibeln sa att han sov. När Jakob sov, han började få en dröm från Gud. Och han började se. Han fick en dröm och så stege eller trappa. Den stege gick ner till upp. Och han såg Guds helighet. Han såg Guds helighet där liksom på trappan. Liksom från marken till himlen. Och han såg en sak som var jättespännande också. Han såg änglarna som stigade upp och stigade ner. De gick upp och de gick ner. De gick upp och de gick ner på trappan. Eller steg. Under dröm, Jakob såg
den mysterium att se steg medan hans ovudet lutade sig mot sten. Där förstod en sak. När jag läste det ord, när jag läste den text, förstod en sak här. Att Jakob har varit liksom trött, eller det var kvällen, han skulle sova för att fortsätta imorgon. Och tog sten, låg sitt ovudet, och medan han låg sitt ovudet på sten, han började drömma om den stor mysterium. Guds allighet, trappa och änglarna som gick upp och ner. På franska vi säger serafin. Serafin. Jag vet inte, på svenska det är samma sak också. Änglarna, serafin. Liksom de som liksom går ner, upp och ner, upp och ner. Men jag tänkte en sak. Jakob hade huvudet på sten. Och när han hade huvudet på sten, han kunde se Guds härlighet. Sten är Jesus Kristus. När man har sitt huvudet, när man har konnektion med Jesus Kristus, när man älskar Jesus Kristus, när man är tillsammans med Jesus Kristus, den man är nära himlen. Han har konnektion alltid med himlen. Den man ska se änglarna komma upp och ner, upp och ner, upp och ner. Tack Jesus Kristus. Du vet, det fanns flera saker som hände den dag. Platsen som kallade Luz. När Jakob fick den dröm, han ändrade den plats till Betel. Så han kallade den plats Betel när han var vaken. För att det blev inte Luz längre. Det blev Betel. Betel som betyder Guds hus. Så i Guds hus, man ser Guds härlighet. I Guds hus, man har connection. Man har den kontakt direkt med Gud. Men en sak händer här. Det är därför jag delar min text i två delar. Sten och stege. En sak händer här. Jag tänker... Han lutade sitt huvudet mot sten. Den församling, den människa som lutar sig mot sten, han ska lyckas i sitt liv. Den människa, den församling som tror på Jesus Kristus, som har sin grund Jesus Kristus i sitt liv, han ska lyckas. För att Jesus Kristus ska vara närmare honom. Jesus Kristus ska leda honom. Han ska bli tröstad. Han ska bli tröstad. Den person som har Jesus Kristus som grund i sitt liv, han ska få tröst från Gud. Tack Jesus Kristus. Ibland man bara tala med inspiration. Tack Jesus Kristus. Vi är så där ibland. Tala med inspiration och tala och tala och tala. Amen. Ja. Det är så där ibland, man har papper också. Men ibland jag talar bara med inspiration. Man bara gå och gå och gå. Tack Jesus Kristus. Under drömmen han såg stege. Under drömmen han såg änglarna. Och komma upp och komma ner, komma upp och komma ner. Och han hade medan sitt huvudet på sten i sitt liv. Halleluja. Han ändrade namn Luz till Betel för att Gud har gjort stora ting i honom. Nej, men jag är inte här. Den är inte min. Vad händer? Tekniker, hjälp mig här.
Tack Jesus Kristus. Ja, vad bra. Tack. Tack för att ni finns. Mm. Då sa det Jesus till honom. Vi går till Johannes evangeliet kapitel 1 och vers 50-52. Den som Jakob fick. Jakob fick den dröm. Men sedan den dröm blev bekräftad av Jesus Kristus på framtiden. Samma dröm som Jakob fick, det blev bekräftad på Jesus Kristus på framtiden. Så ska vi läsa tillsammans Johannes evangeliet kapitel 1, vers 50-52. Vi kan läsa tillsammans. 1, 2, 3. Då sade Jesus till honom: du tror därför att jag såg dig under fikonträdet. Större ting ska du få se. Och han sa: sannerligen, jag säger er, ni ska få se himlen öppen och Guds änglarna stiga upp och stiga ner över människors sonen. Amen. Den dröm som Jakob fick, det blev bekräftad av Jesus Kristus. Herre Jesus Kristus talade med Nathanael. Det fanns något som hände här som var jättebra också. Filippus har upplevt liksom Jesus som talade, som profeterade. Och Filippus, han gick och pratade med Nathanael. Kom och se någon som pratade på riktigt, en messia. Men Nathanael, han trodde inte. Han sa, någonting gott kan komma från Nazaret. För att Filippus sa till honom, kom och se Jesus från Nazaret. Och han började bara undra, någonting gott kan komma från Nazaret. Men han sa, okej, men kom och se. Det är någonting som hände som jag tyckte mycket om här. Kom och se. Ibland det är bättre att komma och se. Man kan prata mycket om Jesus. Man kan berätta mycket om Jesus. Men ibland det är bra att komma och se. Du själv vad Jesus gör. Det är bättre att komma och se vad Jesus gör. Och Nathanael som satt under fikonträdet. Han upplevde också Guds ansikte. Eller han upplevde också Jesus kraft i sitt liv. Tack Jesus Kristus. Det jag kan läsa här. Jag har läst redan. Men jag gillar att dubbelkolla på min bibel. Då sa Jesus till honom. Du tror för att jag sa att jag såg dig. Tack Jesus Kristus. Du tror för att jag sa till dig att jag såg dig. För att han tvivlade först. Han tänkte inte att det kan komma någonting som är bra från Nazaret. Men Filippus sa till honom, nej men kom och se. Kanske du kan uppleva någonting annat. Liksom du kan komma och smaka. Det är därför jag vill säga till dig. Du som kanske tvivlar om Guds mirakel. Du kanske du har tvivel att Gud kan hjälpa mig. Gud kan förändra min situation. Min situation kan förändras. Gud kan hjälpa min familj. Du har olika frågetecken liksom i ditt liv. Men jag kan säga till dig som Filippus hade sagt till Nathanael. Kom och se. Du kan komma och prova. Och du ska se att den Jesus Kristus kan hjälpa dig. Du har olika problem. Du har bekymmer i ditt liv. Olika omständigheter i ditt liv. Ibland du har depression. Du tänker om andra saker. Kanske ensamhet som är ditt problem. Men du tänker att Gud kan hjälpa mig. Jesus Kristus kan fixa någonting för mig. Jag kan säga till dig. Kom och prova. Kom och se. Mirakel kan ske. Han kan hjälpa dig. Han kan visa dig omsorg. Han kan visa dig kärlek. Jesus profeterade för honom.
Där du satt i fikonträd, jag hade sett dig. Jag såg dig. Och där Nathanael bekräftade, den är Jesus, Guds son. Han bekräftade för att Jesus, han profeterade för honom. Jesus Kristus, han hade den mysterium av profeti i honom. Han profeterade för Nathanael och Nathanael bekräftade att nej, han är Messias. Amen. Så han sa, med den som du sa, kanske det är för liten, men du ska se också hur himlen ska öppnas. Och du ska se hur änglarna ska stiga upp, ska stiga ner, ska stiga upp, ska stiga ner över människosonen. Det blev bekräftade. Samma dröm, eller samma mysterium, samma uppenbarelse. Esaja, som var profeten, han fick den också. Så det blev bekräftat i Nya testament här om Jesus Kristus. Men låt jag säga tydligt och sluta min predikan. Jakob lutade sig mot sten och han fick dröm som hade kommit från Gud. Vem är sten? Varför vi behöver luta oss mot sten? Varför vi vill liksom vi vill sätta vår tro? Varför vi vill ha vår grunden på sten? Sten är Jesus Kristus. Vi ska läsa tillsammans i Apostlagärningarna kapitel 4 och vers 12. Amen. Vi kan läsa tillsammans Apostlagärningarna 4 och 11-12. Vi läser tillsammans 1, 2, 3. Kom igen. Jesus är stenen som förfraktade över husbyggare, men blev till henne och sten. Hos ingen annan finns frälsning och ingen bland människor under himlen finns något annat namn som kan rädda oss. Halleluja! Jag tänkte sådär, den sten som Jakob lutade sig, eller lutade sitt huvudet på, det betyder Jesus Kristus. Och församling, vi behöver sätta vår tro på Jesus Kristus. Jesus är den stenen som föraktades över huvudbyggare, men blev till en hårdsten. Hos ingen annan finns frälsning. Och ingenstans bland människor under himlen finns någon annans namn som kan rädda oss. Inget annat namn som kan rädda dig. Inget annat namn som kan rädda mig. Och inget annat namn som kan rädda oss. Bara Jesus Kristi namn som kan rädda oss. I Jesus namn har vi fått frälsning. I Jesus namn vi fick helande. I Jesus namn vi fick mirakel. Och i Jesu namn vi har fått nåd. Det finns ingen annan namn. Inget annat namn, bara Jesus Kristus namn. I Jesus Kristus namn, vi har fått frälsning. Och i Jesus Kristus namn, vi har fått försoning. Jesus är den sten som vi behöver i våra liv. Jesus är den sten som vi behöver sätta vår tro. Vi behöver lita på honom alltid i våra liv. Även när situationen är svår, när situationen är bra, vi behöver lita på Jesus Kristus. För att han är den sten. Han är den sten. Om vi lägger våra huvudet på den sten, vi ska ha kontakt direkt med Gud.
Om vi vandrar tillsammans med Jesus Kristus, vi ska ha kontakt direkt med Gud. Du ska tala med Gud och han ska höra dig. För att du har direkt kontakt med honom. Jesus är den sten som vi behöver i våra liv. Bröder och syster, jag vill meddela dig. Jag vill ge dig det budskap att Jesus Kristus är den sten som du behöver i ditt liv. Om du står fast på Jesus Kristus, även om omständigheter kommer, även om situationen är svårt, du ska inte falla. För att Jesus Kristus är tillsammans med dig. Din tro ska inte falla. Du ska inte tappa din tro, även om allt är svårt. För att Jesus Kristus, han är den sten som vi behöver i våra liv. Halleluja. Sten och trappa. Och sedan änglarna som ska bara gå upp och gå ner. De ska komma i din tjänst. De ska servera dig. Så jag vet inte vad du behöver. Men Gud vet vad du behöver. Din Gud vet vad du behöver. Men jag vill säga till dig idag. Gör att Jesus ska bli din sten hela tiden. Även när vinden ska komma, du ska inte falla. För att Jesus Kristus, han är tillsammans med dig. Du ska bli lutad mot stenen. Jag vill bli lutad mot stenen hela tiden. Sten som är Jesus Kristus i mitt liv. Sten kan vara också uppenbarelse. Som Bibeln säger, Urim och Tumim. Det kan vara som lag och profeten. Det är bara Jesus Kristus. Det är sitt ord. Det kan vara som logos och rema. Den är sten. Sten är Guds ord. Logos och rema i våra liv. Stå fast på den stenen och du ska inte falla även om allt är svårt. Även om alla lämnar dig, även om du är ensam, du ska inte falla. För att Jesus ska vara din sten i ditt liv. Tack Jesus Kristus. Den sten som andra kastade, det är den sten som betyder mycket i våra liv. Tack Jesus Kristus. Gud ska göra dig som Betel i ditt liv. Vi läser tillsammans i andra Petrus brevet kapitel 4, vers 1-9. Men jag tror att jag ska läsa 6-9. Kan vi göra sådär? Eller vi tar allt. Det gör ingenting. Tack Jesus Kristus. Vi tar 1, 2, 3. Vi läser tillsammans. Från Simon Petrus, Jesus Kristi tjänare och apostel till dem som genom rättfärdigheten hos vår Gud och frälsare Jesus Kristus har fått samma dyrbara tro som vi. Nåd och frid åt er i allt rikare mot genom kunskap om Gud och Jesus, vår Herren. Till allt som leder till liv och Guds fruktan har hans gudkomliga makt skänkt oss genom kunskapen om honom som i sin helighet och kraft har kallat oss. Han har gett oss sina stora och dyrbara löften för att ni tack vare dem som blir delaktiga av gudkomliga natur sedan ni kommit undan de fördev som begäret drar med sig i denna värld. Här vi kan läsa noga. Vi kan läsa jättenoga. Som sagt, att jag delade den i två delar. Sten som är Jesus Kristus. Här jag tänker om stege. Här jag tänker om stege. 1, 2, 3. Sök därför med allt iver att till er tro foga styrka, till styrkan kunskap, till kunskap självbehärskning, till självbehärskning uthållighet,
till uthållighet, Guds fruktan, till Guds fruktan, broderlig omtanke och till omtanke, kärlek. Halleluja! Den sten är Jesus Kristus. Och den stege, vem är stege som Jakob såg också? Så tänkte jag här. Stege är som en trappa. Det går så där liksom 1, 2, 3, 4 och så vidare. Och så länge man liksom går på stege, man ska nå också sin mål. Det är som till exempel när vi cyklar. Man kan cykla på backe, ett exempel. Jag cyklar på backe, man kämpar ganska mycket. Och cyklar på backe, och cyklar och kämpar ganska mycket. Man blir nästan trött och svettig och så vidare. Och sen det kommer ett ställe som är inte backe, liksom det är bara plats. Det man ska liksom, man lämnar backe och så man ska börja cykla på plats. Där det blir liksom, det kommer liksom luften. Och så man känner den luften som kommer. Och cykla, det kommer luften. Och man känner att, men just nu jag har gjort någonting som är bra. Och jag får nu belöning. Det blir som belöning när man cyklar. Liksom du kämpar på backe, du kämpar på backe. Och på plats liksom det blir som belöning man får. Och man bara går, man bara går. Det är samma med trappa också. Trappa man går sådär, liksom upp och så vidare. Det finns andra som... Så vidare. Och sen man tar sin mål också. Det man får belöning. Det man blir glad i sitt liv. Men för att nå Gud, man måste gå i den trappa som Jakob hade sett. Liksom i den trappa, det blir kärlek, det blir självbehärskning, det blir olika grejer. Liksom man måste gå och praktisera det som Christian hade predikat här i söndags också, hur man kan bygga, eller hur man bygger församling, hur man bygger kyrkan. Det ingår trappa att bygga. Liksom man behöver ha kärlek, man behöver ha tålamod, man behöver liksom ha vänlighet och visa kärlek till varandra. Den kärlek som vi behöver visa till varandra, det måste vara uppriktig kärlek. Det är som trappa, den är trappa. Och vem som ska lära oss om det? Det är Jesus Kristus. Jesus vill att vi ska vara trappor i våra liv. Trappa till andra människor. Församling ska vara trappa för andra människor. Församling ska hjälpa andra människor att nå Gud. Vi ska hjälpa andra människor att nå Gud. Vårt sätt att vara, vårt sätt att bete sig. Det ska hjälpa andra människor att nå Gud. Gud vill göra oss som trappa. Och den riktiga trappa är Jesus Kristus också. Så idag, vi har gjort Jesus som centrum för allt. I detta ord, det handlar bara om Jesus. Allt som Jakob hade sett, det handlar bara om Jesus. Det är därför det blev bekräftat av Johannes. Av apostel Johannes. Han bekräftade det. Att ni ska se änglarna gå upp och gå ner. Gå upp och ner. Och ni ska se himlen öppen. För att Jakob hade sett att himlen var öppen. Gud vill öppna himlen för dig. Gud vill öppna himlen för mig. Och Gud vill öppna himlen för oss. Allt du behöver, Gud kan ge dig. Allt du behöver, Gud kan göra det. För att han vill öppna himlens port för dig. Han öppnar bara porten, så kan jag komma in. Halleluja. Han vill öppna himlens port för dig. Och du ska vara nära Gud i ditt liv. Den dröm, det handlade om Jesus. Sten handlar om Jesus. Stege handlar om Jesus Kristus i våra liv. Och han sa, den plats ska kallas Betel, Guds hus. Och Guds hus ska vara himlensk dörren.
Guds hus ska vara himmelsk putten i våra liv. Kärleken ska hjälpa oss att nå Gud. Jag ska sluta snart. Sök därför med allt iver att till er tro foga styrka. Det handlar om trappa. Till styrka, till kunskap. Kunskap är att läsa om Guds ord. Kunskap är att söka att vara kunnig. Att veta varför det står skrivet sådär. För att när Bibeln talade om Nathanael som satt i fikonsträd i Israel. Fikonsträd betyder olika grejer. Fikonsträd betyder, eller betyder Israel i Israel, det betyder kunskap, kunnighet. Så de som satt i fikonsträd eller under fikonsträd, det var liksom rabens. De satt där att be eller att läsa om Guds ord. De var duktiga med Guds skriften. De var där att läsa, undersöka, liksom läsa Guds ord. Läsa Guds skriften. Och be. Och fikonträd också. Deras blad, eller blod, hjälpte eller skyddade folk mot solen. Så det betyder skydd, det betyder också kunskap. Så vi behöver kunskap. Det är därför det står skrivet här, liksom sök styrkan, till styrkan kunskap. Till kunskapen självbehärskning. Det handlar om trappa. Till självbehärskning otålighet. Vi behöver vara otåliga i våra liv. Vi behöver praktisera otålighet. Även i våra familjer. Även i våra liv. Var otålig i ditt liv. Det handlar om trappa. Till otålighet, Guds fruktan. Vi behöver ha Guds fruktan i våra liv. Det är trappa. Det ska hjälpa oss att nå Guds ansiktet. Det ska hjälpa oss att nå Gud. Det handlar om att be och att få också. När man praktiserar Guds fruktan, man har otålighet i sitt liv. Man ska vara närmare Gud. Till Guds fruktan, broderling, omtänke och omtänken, kärleken. Halleluja. Jag ska sluta här i första Korintbrevet kapitel 13 och vers 1-10. Tack Jesus Kristus. Det här handlar också om trappan. Innan vi slutar, vi kan läsa tillsammans eller jag kan läsa själv också. Tack Jesus Kristus. Första Korintbrevet kapitel 13. Vers 1-10. Men vi läser tillsammans. 1, 2, 3. Om jag talar både människors och änglarnas språk, men saknar kärlek, är jag bara erkändes brons, en skrällande cymbal. Och om jag har profetiska gåva och känner alla hemligheten och har hela kunskapen och om jag har all tro så att jag kan flytta berg men sakna kärlek är jag ingenting. Halleluja. Det handlar om steget här. För att nå Gud, vi behöver praktisera kärlek i våra liv. Och om jag delar ut allt jag äger. Och om jag låter bränna mig på bord. Men saknar kärlek. Har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslisten. Inte skridsam. Och inte upplåtst. Men den är inte utmanande. Inte självisk, men det brusar inte upp. Den vill ingen någon ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den,
allt underhålla den. Kärleken upphör aldrig. Den profetiska gåva, den ska förgå. Tungotalet, den ska tystna. Kunskapen, den ska förgå. Ty vår kunskap är begränsad och den profetiska gåva är begränsad. Men när den fullkomliga kommer ska det begränsade förgå. Halleluja! Kärleken ska hjälpa oss att nå Gud i våra liv. Och kärleken är den stege. Amen. Kärleken är Jesus Kristus. Halleluja! Så stå fast i Jesus Kristus som din sten. Lämna inte Jesus. Håll fast i honom. Även om allt är svårt. Även om allt blir mörkt. Stå fast på Jesus Kristus. Var tillsammans med honom. Lämna honom inte. Han ska vara din sten. Du vet, innan jag slutar här. Jesus pratade om två olika saker. Någon som byggt på sten och en annan byggt på sand. Och när vind hade kommit och regn, den som hade byggt på sand, hans hus blev krossade, det blev ingenting. Men den som byggde på sten, även när vinden hade kommit, även när regnet hade kommit, huset stod fast. Halleluja! Jesus är den sten som vi ska bygga våra liv. Och Jesus är också den stege som vi behöver lita på. Kärleken, självbehärskning, tålamod, det är en av trappor. Det är den som ska hjälpa oss att nå vår Gud. Kärleken, om vi praktiserar det på riktigt, det ska hjälpa oss att nå vår Gud. Halleluja! Jag är klar idag. Gud välsigne er så mycket. Och jag ska be innan jag slutar här. Tack Jesus för mina bröder och mina systrar. Tack för allt du gör, min Gud. Herre, jag tackar dig och jag prisar dig. Tack för att den dröm som Jakob fick, det handlade om dig Jesus Kristus. Sten handlar om dig Jesus Kristus. Trappan handlar om dig Jesus Kristus. Herre, hjälp oss att stå fast vid dig. Att luta sig mot dig alltid i våra liv. Och hjälp oss att praktisera kärlek, min Gud. Kärleken Jesus ska brinna i våra hjärta. Kärleken ska leda oss. Och kärleken ska leda din församling för att nå dig. Vi tackar och vi prisar dig. Välsigna oss och bevara oss. I Jesu underbara namn. Amen. Nu kommer det finnas möjlighet att ge kollekt för dig som vill göra det. Dels så kommer det komma upp ett Swish-nummer på skärmen här bakom.